Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustache. Det är jag som är The Legend of Dan. Vi kör vidare i Zelda, The Oracle of Ages. Vi har just kommit till Symmetry City. Förra episoden fick vi ta på den här Moshflut. Så vi kan få hit våra flygande björnkompis när som helst, vilket är väldigt, väldigt bra. Men vi kom till den här staden i alla fall. Vi fick bygga upp den här bron som var och så nu måste vi... Nu ska jag vara smart här. Vad gör så här? Nej, okej, det hjälpte inte. Jag var inte så smart, jag trodde jag skulle vara där. Ja. Undrar om jag kan spränga det här. Ska jag pröva för skojs skull? Vi prövar för skojs skull. Och se om det kan... Nej, okej. Kan det vara att man ska lyfta någonting? Jag måste bara se. Nej, okej. Ja, men då har vi testat det i alla fall. Jag tänker att det är den viktigaste biten. Är det här som man kan gräva på? Eller? Nej, okej. Okay. Det funkar inte alls det. Nej, jag vet inte. Okej, nu ska jag sluta. Okej, okay, vi måste utforska lite i den här stan i alla fall. Där kommer definitivt en väg in till en borg eller någonting. Ska du skjuta eller? Ska du skjuta eller? Au. Ooh, är det ny här? What? Gale seeds. Ah. Open the statues. Oh. Vad stod att de gjorde? Vad gjorde de där? Är de special för de grejerna? Jag ska säga gale seed. A windy trip. What? Nej! Go back. Oh, det är en teleporter. Men vadå, vad gör den här? Just den här grejen då? Wow! Go back. Okej, okay, det är en teleporter. Jag förstår. Det är bra. Vi gör så här och så tar vi Mystery Seed istället för att göra så här. Det är det man ska spela kanske. Kan det vara såna där grejer? Då har vi teleporter bakom i tiden här. Är det kvar nu för övrigt? Nej, jag måste... Okej, okay, jag måste spela bara. Jag förstår. Jag måste definitivt gå tillbaka till tiden, i tiden när det var som bäst här. För den här stan har inte åldrats med bra. Jag måste utforska lite grann här och nu innan vi går tillbaka i tiden, tänker jag. Okej. Vad mycket... mycket grabbar som var här. Jag hade faktiskt glömt bort lite grann att jag... Okej, det är inte så att man måste slå i ryggen till den, okej. Au. Det här känns sus, är det... Nej, okej. Jag bara, ett hål! Måste du rabbla ner i det? Dumdamme. Okej, så här får vi inte gå. All right, vi ska tillbaka till den. Get it. Radadadidoo. I will do it. Varför är det två stycken? Det är jag inte ett fan av. Det känns som det kommer vara en luring, tänker jag. Ring. Okej. Okay. Om inte så här olika sidor av en vägg eller något där. Jag får se. Eller så spelar ingen som helst roll. Hello. Hej. Hjälp, hjälp. Tunihut is broken. Will you listen to my problem? Sure. The closer the Black Tower gets to completion, the stranger the city gets. When the Toonie nut broke, the city fell out of balance and the volcano started erupting. The Toonie nut is city symbol. With dutified worship, this nut is required left and right to be protected, balanced, but the Toonie nut at the center of the city is broken. Symmetry City is all out of balance. If we don't get the Toonie nut fixed, and put it back, symmetry will be destroyed by the eruptions. Do you understand? Sure. We have given the broken two-nut to my husband, but he can't climb restoration wall. Hall? Oh. Okay. Yeah. God afton här. Okay. Hey. Ska bara paja lite grejer här. Det var lite för mycket saker omkring. Tja.
Svänger till höger, svänger till vänster, jag rör mig vänster och sen svänger jag höger, rör höger. Ja, jag är så smal. Vad jag önskar att jag kunde förändras. Sväng vänster. Okej. Okay. Ja, tänk vilken värld vi lever i. Hej hej. Ibland hör jag musik ner från toppen av berget. Undrar varför. Det här är också lite konstigt. Varför kan jag inte... Varför har du som en liten pool i ditt hem? Det här är ju värsta lyxen. Lyxkillen här. Nej. Va? Ska bara gå in och kolla alla husen. Hej, är det också en pool? Jag gjorde illa mig av en sten som sköt ner. Om du vill jag får ta på tun i natt, så måste jag se min brorsa som är på andra sidan stan. Hopp. Hoppa. Wow. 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 Okej. Okay. Huh. Hello. När som Black Tower blir klart, va, så konstigare när stan blir, va. När Tony natten förstördes så blev allt ur balans och så. Och jag vill ta Tony natt till Patches place. Men jag vågar inte gå härifrån liksom. Vänster och höger måste vara perfekt balans här. Min brorsa gjorde illa sig, så han kan inte heller röra sig. Åh, gissas hur ska det gå? Balansen från höger och vänster, va. Åh. Men du kan ignorera reglerna och lämna stan. Du kan göra det. Du kan ta det till Patch. Absolut. Ja, han bor toppen av Restoration Wall här söderut, va? Ta den och fixa to the house in the middle of the city and place it on the pedestal. Ja, just det. Jag var första. Mm? Right. Bra att jag inte gick iväg innan jag hämtade den. Det här var också ett hus jag missade. Jag tror man ska... Hej, hej. Ja, grottingången. Det är massa lava, en vulkan. Det var länge sedan det hände, ser du. Men om det lugnar ner så kanske man kan gå in. Ja, men det ska vi fixa. Det ska ni. Men undrar, han sa var Southwest. Nu ska vi gå den här vägen först då. Där är... Nej, okej. Okay. Jag såg fel. Whatever. Okej, okay, men då går vi till vänster den andra vägen då. Det är hit in den ska sen, så, men det löser vi. Här måste det vara. Chop, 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 chop. Ursäkta. Gissas vad de gör ont. Hörrni, kan ni inte? Wow. Tack. Tack för den. Wow. Där kan man definitivt simma i alla fall. Men vi går hit först. Varför är det... Här. Man kan dyka ner. Haha, jag tyckte det såg sus ut. Ja! Så långsamt. Här kan man kanske... Kan man hoppa här? Man kan definitivt hoppa här, men det är frågan om man kan komma upp. Okej. Okay. Hallå? Hej? Jag är Tokay! Jag är forskare. Efter flera år av forskning så är jag ett steg närmare perfektion. Den perfekta låten som låter en gå vidare i tiden. Framåt i tiden. Men jag har inte lyckats göra någonting. Echoes that produce waves. Vad kan det betyda? Echoes that produce waves? Alltså typ... Echoes... Här är waves, kanske? Echoes that produce waves? What? Ljudvågor? Åh!
Ja, det där är Tune of Echo. Ja, den heter ju Echo, så okej, bra. Det är precis den låt jag behövde höra. Åh, det är svaret på alla mina frågor. Åh, nu kan jag klart låten här. Ja, den låten. Ja. Ja, den låten, okej. Okay. Okej. Ja, så många låtar. Nu får du en ny låt här. Tiden som flyger vidare när du använder Tune of Currents. Du kan spela den här låten så kan du direkt gå tillbaka till din egen tid. Om du är istället som du inte kan nå i din egen tid så kan du åka tillbaka i tiden. What? Okej, vänta. Så jag kan... Om jag är i the past så kan jag åka framåt i tiden. Från vilken plats som helst. Men jag kan inte åka tillbaka i tiden. Jag kan åka... Okej. Play to move from the past to the present. Choose it when you use the harp. Ah. Den är så bra. Okej. Okay. Så jag kan använda... Då kan jag köra egentligen när som helst då. Det var ju bra. Det var ju riktigt bra. Då, Jesus, vart vill man... Det måste jag kunna använda typ var som helst och bara ändra massa saker som jag inte kunde komma åt förut. Det gäller att kunna ha koll på kartan och det kan jag säga det har jag inte. Så det här kommer ta mig lång tid innan jag riktigt fattar vad jag ska göra med det. Men jag tänker att det löser sig. Det kommer när det kommer. Nu har vi i alla fall den grejen och det är bra första steg. Här kan vi inte gå. Okej, så då menar jag att ta på den här. I get it. Ja, du är väl inte åka i det just nu. Var det inte typ... där borta kunde man inte gå i dåtiden, i nutiden. Så om jag är där på andra sidan sen, jag ska gå hit och kolla först. Den här ska ju ha den, va? Time's flow can change the land. Jo, men den biten vet vi. Men det här, nu är vi ju nu dåtiden, så det spelar ingen. Det här kan jag ha gjort det här som helst. För jag tänker att om man är där uppe på så kan jag ändå komma tillbaka. Det här kan jag inte komma igenom. Ja, men däremot om jag är typ på andra sidan det där blocket bara så kan jag bara använda den andra låten. Men typ, vadå, om jag är här nere, funkar det så? Är det vilken position för position, eller är det... Eller blir det liksom att... För han ska tänka sig vadå ovanför på sätt, trodde jag, men vi kan testa. Vi testar. Experimenterar. Det funkar så. Och så har man en tid tillbaka där också. I like it a lot. Nej. Där kan man åka ner också. Tja. Okej, det är bra. Okej, där måste man definitivt bra med vattnet. Eller någonting. Tackar. Very tack. Här kan man flytta på en grej sen. Jag förstår. Ska man flytta? Fast då vill man kanske komma upp där. Så har vi bakåt tiden för att flytta på den där grejen. Så vi kan gå tillbaka i tiden och flytta den där grejen så jag kan komma upp på där borta. Och få hämta någonting så flytta tillbaka förmodligen. Oj, det här nu börjar det bli invecklat hörni. En väg in också. I will move this first. Easy does it. Vad är det här för grotta då? Hello. Hello. Det här känns som att det är en väg och vi ska gå. Men då, jag går och gör den här grejen först. För det känns som att det här var en... fast nu är den här grejen borta. Ja, men då måste man ju använda den här. Den då. För att ändra tiden tillbaka för att kunna gå upp det här stället. Det känns som att den där vägen, att man går vidare på den där grottengången. Så jag vill göra det här först. För det här känns som en bonus. You get it. Ni är med.
Hallå? Ah, mosh! Mosh! Moshning, korsning! Åh? Hej! Jag ska gå hit först där, sorry. Okej, jag vill inte gå dit. Bra. Nej, jag måste göra den. Sorry, kompis! Här kan jag inte gå än, säger jag nu. Hur ska jag göra det här? Det går inte. Kan du göra en sån här smäll och förstöra dem här, eller? Du kan inte komma över här, säger jag nu. Ha. Okej. Okay. Ja, sorry. Sorry, min vän. Okej, okay, så det där... jag hade fel. Men nu vet jag det, andra sidan, så det är bra. Där, tack. Okej. Okay. All right. Det är bra. Hitåt. Vad är det där för någonting? Okej, här kan det inte gå den här vägen. Okej, okay, men man måste experimentera, hörni. Annars får man inte veta grejer. Mors, kan du komma hit? Kan han vara i tid och rum? Alltså, är det en grej? Nej? Det kan han inte. Okej. Okay. All right, där kan jag inte gå. Basket. Men vad händer om jag gör tid och rum? Bytet här då? Ja, experimentera! Oh. Det gav mig ingenting. Jo! Nu kanske mors kan komma. Då kan vi flyga där, antar jag. Mors, kom hit! Han kan inte komma ut där nere. Ja, hur ska jag göra det här då? Vad ska jag... Oh, vänta. Om man åker upp grenen där nere. Då vi klättrar upp grenen. Och så åker vi tillbaka i tiden. Eller vänta, då är man då i framtiden? Eller vad? Nej, men då är man i framtiden. Då går inte det. Baskat. Vad var det på andra sidan då? Det här är jätte... Nu är det funderingar. Alltså, nu är det mycket experiment här och så. Men det med vatten är också spännande. Men jag tänker, hur ska man annars kunna komma tillbaka i tid och rum och så? Nu är det mycket, hörrni. Det är mors. Nu måste jag vänta på mig där i evigheter. Hör du? Nej, för här kommer vi inte förbi. Det här ger mig ingenting att spela den här låten nu. Nej, men... Yeah. Du är ju den här. Men du, vad ska jag då göra? Då måste det vara så jag missar någonting här nu då. För här uppe kunde jag inte gå. För det blockas ju alla vägar. Så då kan jag inte gå den vägen. Och på andra sidan var det vatten som var blockandes. Kan det vara någonting annat jag ska göra? Ja, det är ju absolut något annat jag ska göra, men... Det här var ju så spännande ändå. Stopp. Ge mig heal, please. Oh, okej. Okay. Där kommer den. Där kan man gå igenom så. Men det ger mig ju ingenting. För den vägen. Då kommer vi hit upp i slutändan. Okej. Okay. Vad kan jag... vad irriterande. Det måste vara någonting här nere då som jag missar. Åh, frustrerande. Man kunde flytta på den där. Det tog mig jättelång tid, men okej, det är fine. Okej, men... Okej, men om jag åker tillbaka tiden nu då? Vad ger det mig nu? Men det ger mig väl ingenting, eller vadå? Jag måste testa. Jag flyttade på den där grejen bara. Då är det som att blocket är borta där borta. Vad ger det mig? Jag kan inte gå åt det hållet hur som helst. Nu är vi här. Kan vi gå hitåt då? Ge mig ingenting. Nej, det gav mig ingenting. Ja, det kanske... Ja! Oh!
Vattnet är ju borta där nere och hålen är ju ifyllda förstås. Ja. Nu är jag med. Det är klart det är så. Danne boy! Nu vill jag ju upp där borta. För nu går jag hit ner. Och så blir jag... Och så kan jag, det kommer vatten där uppe och spiller i alla hålen. Och så kan jag antingen simma man eller så att... Okej. Okay. Dum Danne! Det är svårt det här med tidshoppen, må jag säga. Då kan jag bara gå där rakt av också. Okej. Okay. Då behöver man inte ens... Det ser ut som att det var så klätterställe tror jag var här, men... Klätterställe. Ursäkta. För jag tror egentligen att det är mest det andra vägen, i och med att det var typ... Det skulle kunna vara en grottengång eller någonting. Oh, fast här känns det också spännande. Ursäkta. Oh, tackar. Ja. Oh. Ja, men precis. För det här är ju ändå... det här är ju ändå... Det var ett ställe där uppe. Och så kan man gå upp. Nu känns det som att jag missade någonting med statyerna. Men nu har jag gått. Nu blir det så mycket att gå tillbaka och göra det. Alltså, vi kollar på det sen i så fall. För precis är det inget special. Det känns som det ska vara special däremot. Så det gör mig lite ont. Right. Är den död? That's right. Ja. Nej, okej. Okay. Det är fine. Nu ska vi se. Då kan vi komma här. Åh! Nej. Inte gå in i menu. Stopp. Vart är vi nu då? Oh. Restoration Hall! Ah, det var hit vi skulle. Och då känns det ännu mer deppigt att jag missade den här grejen. Men vi kanske går tillbaka samma väg sen. Vi får se. Nej! Okej, det är fine. Okej, här då. Där kan man hoppa ner. Kan hoppa tillbaka till samma ställe. Och här kan man gå på det hållet. Okej. Hello, är det du som är killen där? Ingen har hälsat på mig på aslänge. Jag är Patch. Jag är Restoration Guru. Vill du ha hjälp av mig? Haha, absolut. Jag kan fixa Tuni i natt. Inga problem. Vill du pröva? Sure. Ja, visst. Du vill pröva. Absolut. För med mig. Okej. Han är lite nuts, den här killen. Välkommen till Patches Crazy Cart. Visst, här är askul. Ja, visst. Vill du höra reglerna? Ja, faktiskt. Låt mig förklara. För att laga din tunisuit natt där så finns det en grön grej där i slutet som är jättebra. Du måste slå ner alla bestar som kommer fram in i hålet. Vilket hål som helst fungerar. Men, just det måste vara noggrann. The cart starts moving when the ceremony begins. As long as you stand on the switch, the cart won't hit your tuning nut. But if you don't and it gets hit, bang. Jag fattar inte riktigt vad jag ska göra, men okej. Okay. Hörrni. Jag förstår. Nej! Okej, jag fattar. Men my bad. Gör igen. Haha, gör det igen! Grabben! Ja, men jag kör. Jag är med. Kan jag inte bara hålla bort dem då? Okej, nästa varv. Jag fattar. Jag måste bli av med dem. Jag måste besegra monsterna. Jag förstår. Wow, vad drygt. Jag gör det säkert en gång till. Nu tror jag. Yeah! Uff! Oh, wow, ceremonin, det är bra, bra. Här får du den, nu är den ny. Perfekt. Varsågod. Okej.
få tillbaka andra saker som är trasiga, vet jag. Då kan jag fixa min fälla. Eller, ja. Ja, ta vad som... Jag kan fixa vad som helst. Okej, okay, Patch. Vilken härlig kille. Lite sugen på att se vad det är där borta. Jag gör så. Nu ska vi inte gå deep, men jag går till... den här punkten, jag ska gå tillbaka till punkten där med rustningarna där och allting. Så gör vi så här. Och ser om det är någonting där med, om det var en hemlig dörr eller vad det är. Men det är inte så långt borta, så det är alltså, allt vatten är flyttat så. Jag far dit. Okej, nu ska vi se. Jag såg det igen här. Nu ska vi, all right. Do not throw anything into the water. Oj. All right. Do not throw anything to a bomb. Whoops. Tappar du en golden bomb eller en silver bomb? A regular one. You're an honest person, and I've increased the number of bombs you can carry to reward you. Yeah. Oh. Oh. Okay, 30. Let's go. Ah. Jag har fyllt upp det också. Hej då! Ah! Kan jag tappa något annat också? Typ... kan man tappa Mystery Seed? Det är säkert... Men vad bra med bombuppgradering. Det var ju riktigt bra. Är det någon annan man kan kasta? Nej. Inget jag kan kasta. Det var ju faktiskt riktigt nice. Så det var riktigt trevligt. Undrar om jag ska... Kan den här ta mig till... Där uppe nu, eller hur var det? South? Nej. Jaha, nu! Men gud, jag tyckte det var bilden där uppe. Vad konstigt att det blev fel. Vad konstigt att det blev fel. Oh, okay, det var ju riktigt bra faktiskt. Så, tack. Då måste vi tillbaka i tiden. Ja, tack. Epic. Hörrni, det här blir ju riktigt bra. Jag tror nästa avsnitt, då sätter vi upp den där nöten. Alltså, kanske det blir borg. Jag tror det är borgläge som gäller nu. Så det här blir ju väldigt spännande. Men det gör vi då i nästa avsnitt. Så det blir jättebra. Vi har sett den här. Och så ses vi nästa gång. Det blir jättebra. Till nästa gång, det är jag som är The Legend of Danne. Hej då!